Jag hälsar er hjärtligt välkomna hit till det här samtalet. Vi ska prata om entreprenörskap, vi ska prata långsiktighet. Och ni är ju här för att ni är ju kunniga i ämnet på olika sätt och vis. Men jag tänkte att vi startar med en lugn och trygg beskrivning om vem ni är respektive av er. Erik, ska vi börja med dig? Jajamän. Och jag brukar alltid svara på den frågan. Då börjar jag faktiskt inte med vad jag gör utan hur jag lever. Jag är då lycklig trebarnspappa. 3 barn och min sambo Linda. Jag har en ökenråtta. Sen är jag dessutom koncernchef och jobbar på Sigma då med engineeringtjänster. Spännande. Välkommen hit. Tackar. Lars-Johan. Ja, Lars-Johan heter jag och är då koncernchef för det som heter Sigma Industries South här i södra Sverige. Jag är också lycklig tvåbarnsfar, men 3 barnbarn också. Jeanette. Ja, Jeanette Rumenius. Jag är vd för E-Society. Med 1500 techexperts ute på uppdrag runt om i Sverige och USA. Familjeförhållanden också. Ja. Jag har faktiskt 4 barn. Ja, Så att jag jobbar på volym även där. Wow. vad härligt. Om man då tänker så här, bra, det här är nuvarande positioner. Familjeförhållanden ska vi inte gå in, vi lämnar dem därhän. Men jag tänker Lars-Johan, när du startade din karriär, var kommer du ifrån från början? Jag började 2000 i Danir-koncernen och jobbade dessförinnan 17 år i försvaret som teknisk officer. Mycket ledarskapsutbildningar. Jag var där som sagt 17 år. Av de 17 åren så var det 7 år på olika ledarskaps- och teknikutbildningar. Är det någonting du haft med dig in i ditt ledarskap och entreprenörskap inom Sigma-koncernen? Ja, det är klart det. Sen är ju ledarskap lite knepigt att förklara för att det består av tusentals olika saker. Men det är klart att varje situation man är i påverkar in till nästa situation. Men jag tyckte det var en väldigt bra resa i försvaret och utbildningarna var bra och man fick det var väldigt duktiga ledare i försvaret måste jag säga. Och jag säger inte och det är det i näringslivet också, men det var väldigt lojala, duktiga medarbetare. Spännande. Jeanette, du har lite annan bakgrund. Ja, jag har jobbat delvis i den här branschen i över 15 år. Så att, det här är min hemmaplan. Men bakgrunden är jag är både ekonom och har även pluggat datasystemvetenskap. Så jag breddade mig lite kunskapsmässigt i början. Och jobbade på bank inledningsvis. Och sen så jobbade jag med undersökningar. Medarbetar- och kundundersökningar. Och det var då jag egentligen var entreprenör på riktigt själv. För då var jag nummer 3 in i det bolaget. Och fick verkligen göra det som en entreprenör gör allt. Man har både ansvar för intäktssidan och kostnadssidan och alla roller samtidigt egentligen. Spännande. Erik, vad är din bakgrund? Jobbmässigt? Ja, jag har ju då haft 1000 olika jobb tänker jag ibland. Att jag har jobbat med som trädgårdsmästare, jag har jobbat i kök, lagat mat, jag har jobbat som lärare. Men så småningom så kom jag in på ingenjörsbanan då. Och då har jag läst olika inriktningar där. Jag läste ekonomi dessutom, blivit civilingenjör, teknisk fysik, beräkningar och produktutveckling. Det var liksom där det började. Och så vart jag då beräkningsingenjör 99. Så att jag var 25 år då sen jag började jobba på riktigt om man säger. Och då har jag gått den långa vägen. Jag hade ingen plan på att bli ledare eller chef eller sådär. Utan man skottade på med det som var skoj då på beräkningssidan. Och det ena ledde fram till det andra. Man blev då projektledare och programledare. Och sen så var det någon som frågade, ska inte du bygga upp någonting här? Ja, jo då, kan prova. Och så fortsatte det på den vägen då. Så nu har jag varit då i Sigma-gruppen som vd här sedan 2014. Men du var redan tidigare då, för 25 år sedan, var du inne i koncernen redan? Ja, precis. Att jag har faktiskt, nu för tiden man pratar om hoppjerkor eller folk som byter jobb ofta och sådär. Det är inget fel, men det är absolut inte. Men för min del så har det passat bra att vara i den här gruppen länge och det har blivit så. Jag försökte säga upp mig en gång, men då fick jag platsad. Men jag har varit i familjen Olofsson egentligen sedan 99 då, i april. Så det blir 25 år i år. Guldklocka som du... Ja, man hoppas ju att man inte får det. Nej, precis.
Men jag tänker på, då har vi satt någonstans kartbilden, lite grann ursprunget vad ni har gjort och så vidare. Så tänker jag att vi ska prata entreprenörskap. Nu nämnde du det. Det här är egentligen vad entreprenörskap är. Om man då tar den frågan, vad är entreprenörskap? Vad skulle du säga? Det viktigaste är just passionen. Sen ska man ju självklart ha handlingskraft, en plan, en struktur. Men det är lite sekundärt för att det är nästa steg för att få en hållbar idé eller tjänst eller produkt. Då behöver man en plan och strukturerat arbetssätt. Men jag tror fortfarande att passionen är det som är i centrum. Vad säger du, Lars-Johan? Vad är entreprenörskap för dig? Alltså det är ju det du säger, va? Men med fokus på engagemang måste jag nog säga. Det viktigaste, det man söker hos entreprenörer tycker jag det är engagemang och att skapa saker och ting är ju entreprenörskap. Och långsiktighet också, att det går liksom lite upp och ner. En entreprenör liksom bortser lite grann från motgången utan man kör på lite och satsar långsiktigt på någonting. Vad säger du, Erik? Jo, jag satt och funderade på motsatsen då. Vad är inte en entreprenör? Så jag tror att det bor en liten entreprenör i alla och en var. Som man kan locka fram på något sätt. Att det finns där. Men det handlar om att ingjuta mod i någon kanske för mycket. Ibland tänker jag att en bra entreprenör är en lite korkad person som har fått väldigt mycket mandat. I den meningen, korkad är ett starkt ord då, men om man tänker sig att man är beredd att ta väldigt mycket risker så kanske man också negligerar stora uppenbara risker. Och där kommer det liksom balansen mot det geniala och entreprenören in mot den som faktiskt tar för stor risk och kör ner i diket. Därav om man tänker, det är en lite små korkad person som fått väldigt mycket handlingsutrymme och är beredd att jobba hårt samtidigt. Följdfråga på den då? Ja. För nu säger passion, engagemang och hårt arbete och liksom så tänker jag så här, och så säger du att man fått mandat. Är det att en tar eller skapar ett mandat? Det tror jag kan komma in på väldigt många olika sätt. Och förhoppningsvis så har man ju tagit sig ett mandat, tänker jag. Om jag nu ska liksom tänka, vad är det mest glorifierade? Jo, det är en person som jag vill ha där och ber om det och inte bara får det serverat. Gratis hade det varit. Men för mig är det finaste man kan vara är att vara entreprenör. Och det är också det som jag har drömt om att bli sedan liten. Men jag har ju kanske inte förknippat det med ledarskapet som jag inte heller bett om. Nej. Det är en annan sida av myntet som kommer. Men som karaktäriserar en entreprenör, det är ju också att det är en genomförare. Alltså det är väldigt många människor som har idéer. Alltså man skulle göra det, man skulle göra det, man skulle göra det. Men det är inte så många som har förmågan att verkligen genomföra den här idén. Och det är nog rätt så karaktäristiskt för en entreprenör att han eller hon genomför faktiskt den här grejen också. Execution, det är viktigt. Men det var bra. För någonstans är det precis den här nidbilden att man kommer med massa galna idéer men det finns ingen liksom uthållighet eller grid eller pannben för att genomföra det. Essensen i entreprenörskap är inte att vi, som när man var liten ska man säga, så trodde man att man ska hitta en bra idé, man ska hitta en bra affärsidé, hitta på någonting så jag kan starta någonting som ingen annan har kommit på. Och med tiden inser man att nej, men det behövs inte. Bli bra på någonting och så gör det lite bättre än de andra. Och summan av många små saker blir en stor styrka. Så att man gör många små förbättringar då. Så då jag har en saying i temat du kan alltid starta en ny pizzeria i kvarteret. Oavsett hur många andra det finns. Och den kommer lyckas jättebra så länge du har vedeldat och rucola så du gör det lite bättre än de andra. Och det är där edgen kommer in. Hur gör den pizzerian lite trevligare? Lite fler blommor i fönstret och lite mer cozy och lite mer ved. Så är du hemma. Så man sticker ut. Ja, lite bättre. Det finns så många pizzerior som inte har det. Är en entreprenör förknippad med långsiktighet och uthållighet? Ja, det är i alla fall framgångsreceptet för att vara en framgångsrik entreprenör. Ja. Då måste man tänka långsiktigt. Jag tror att vissa personer kan lockas av den friheten och känna att oj, jag kan jobba när jag vill, vad jag vill, hur jag vill och vara min egen ledare. Och det låter helt fantastiskt om man bara tänker den sidan. Men sen är det ju precis som du var inne på, Erik, det är förenat med mycket, mycket risk också. Man måste vara beredd att ta risken för att få hela den här fantastiska uppsidan. Och jag tror att i inledningen när man blir entreprenör och startar något nytt, då måste man vara beredd på att jobba hårt. Då kanske inte är det här att nej, men jag jobbar när jag vill, utan jag måste nog maxa
min insats i början för att kunna sen planera lite mer som man vill. Så att just det där med pannben, hårt arbete, det är oundvikligt och någonting som man måste ta sig igenom för att bli framgångsrik entreprenör. Tänk på det, Lars-Johan. Jag tänker bara en utmaning. Du sa när vi pratade inför den här sittningen, så sa du att just nu eller under lång tid så har du haft möjligheten att ha friheten med att inte folk, vad ska man säga, i styrelser och liknande kommer och så, utan de tillåter dig att driva verksamhet. Det är för att du har förtjänat över tid. Ja, så kan det nog vara, och det är nog lite individuellt, men jag vill ju inte bli detaljstyrd. Alltså för mig är det lite motsatsförhållande mot entreprenörskap, utan en entreprenör liksom vill nog ha ganska fria tyglar. Sen naturligtvis måste det visas resultat. Ja. Men så länge det visas resultat så tror jag en ägare gör fel om man går in och styr upp för mycket. Jag tänkte på en annan sak kopplat till det här med entreprenörskap. Jag tror att många entreprenörer har nog lite fast man säger lite oro i kroppen. Det måste liksom hända saker. Man blir kanske lätt uttråkad. Alltså, man kan inte hålla på med samma sak hela tiden. Utan nu måste vi liksom utvidga det här och vi får bredda oss här och vi får lite se och så. En typisk entreprenör sitter inte och gör samma sak år ut och år in. Utan man liksom... Du ler när du säger det. Ja, du ser individen framför dig. Du tänker. Ja. Vad säger du? Vilken typ eller karaktär är du i entreprenörskapet? Är du den här tålmodiga grind eller är du rastlös själ? Väldigt tålmodig. Det är så? Ja, väldigt långsiktig i det. Men jag sätter upp som mål eller drömmar och sen försöka, eftersom jag inte gillar att vara längst fram alltid själv, så samlar jag gruppen kring det och försöker liksom få gruppen att stötta mig, eller att vi stöttar varandra då. Så, men det är väldigt långsiktigt. Ja, och jag vet, det är precis som Jeanette sa här, att den här långsiktigheten, det är det som gör allt. Och en ledstjärna som man går mot då. Och det ser man om man investerar på börsen eller vad man än gör. Tycker att är det långsiktigt så minskar risken. Och där tar du ner risken som också kommer med entreprenörskapet om du klarar av att lägga mycket tid. Du nämnde ju det innan vi pratades vid inför träffen att du tar breaks för organisationen för att hitta life balance och liknande. Kan du inte berätta lite om det? Ja, det är väl typiskt opassande här då, ska man säga, i entreprenörssammanhang att prata om att vara ledig då, för det förknippar man inte entreprenörer med. Men i mitt liv, och det är inte på något vis facit för andras liv, jag gillar att göra många saker. Och en av de sakerna har varit att jag har brunnit för det här att åka iväg och åka på vågor. Så då är jag iväg och vindsurfar på Hawaii. Och gjort ett antal sådana långetapper. Det är borta kanske upp till ett halvår. Då. Så. Och då har jag varit under mitt yrkesliv vid 3 tillfällen och nu kommer ett fjärde en bit fram. Då. Och det medför ju då kanske en risk att man tappar kontakten med bolaget i det att man är borta. Men samtidigt så har jag då känt att det ger möjlighet för bolaget att växa och mig själv att lugna ner mig. Eftersom jag då är ganska intensiv som person så blir det också bra för mig att hitta ett lugn och då blir jag bättre när jag är tillbaks och gruppen växer när jag är borta. Det är också ett entreprenörskap. Ett modigt ledarskap. Sen kan det vara så att det är en efterkonstruktion bara för att jag vill åka på den här stora vågen. Men det råkar passa ganska bra i den efterkonstruktionen. Så det visar sig att det funkar i mitt fall. Men kanske inte i allas fall. Men då är du inne också på att då har du byggt en plattform som gör att det funkar. Och då är vi inne på det här med hållbarhet också igen. Att om det hade varit en ny entreprenör och bygger en ny business, då hade du inte kunnat vara borta ett halvår. Men däremot när du är en entreprenör som har byggt en otroligt fin verksamhet, då finns det ju kraften som du har byggt upp som gör det möjligt för dig att åka iväg. Så att det handlar väl om timing också. Väldigt mycket entreprenörskap handlar om tidsfaktorn. Att man gör rätt aktiviteter vid rätt tidpunkt. Och det är ju fantastiskt då att då kunna förena den här tidpunkten till att ta vara på den här friheten som då har skapat sig. Så att det är fantastiskt. Jag tänkte på, Lars-Johan sa lite grann om det här med friheten. Att kunna göra så. Du nämner det också när du pratar om dina kollegor. Hur många är ni inom gruppen?
Vad sa du? 50 i Sverige och sen 100 uppåt det i USA. Och sen har vi 1500 techexperts ute på uppdrag. Och det är egentligen de som är de riktiga entreprenörerna. För de är ju ofta fåmansbolag. Många är enmanskonsulter och sen är det fåmansbolag mellan 1 och 20 konsulter i de verksamheterna. Och där är ju verkligen det här med risk och reward, den balansen väldigt viktig när man har en väldigt liten verksamhet där man själv är avgörande för framtiden och lyckan. Vad är, Lars-Johan, jag tänker på när du hör ditt sätt att ha dina kollegor och så. Du kan namnet på alla dina kollegor? Ja, de flesta kan jag. Nej, men man kan ju... den modellen Erik har, alltså att åka bort långa perioder, det hade nog inte fungerat för mig. Nej. Utan man kan hålla ett hjärnspel på många olika sätt. Men jag vill nog vara mer närvarande och involverad i saker och ting. En sak som är lite unik i vår bransch, ingenjörsbranschen, det är att det är brist på ingenjörer. Så att en ingenjör kan välja och vraka mellan jobb. Och det gäller liksom för oss att sticka ut och locka till oss så att de faktiskt vill börja hos oss och stanna kvar. Och det är en väldigt stor utmaning vi har. Att, jag vet att en genomsnittlig konsult hos oss får minst ett samtal om dagen från någon konkurrent eller något företag som vill anställa. Så att det här gäller det ju verkligen att sticka ut. Och... Vara på arbetsplats. Ja, och det är ju mycket där. Det är ju schyssta villkor naturligtvis, men en rolig aktivitet och att få jobba med intressanta kunder och så vidare. Det är nog en jättestor utmaning i vår bransch. Eller det är en stor utmaning. Nu är du den som har hållit på längst i branschen, 25 år. Hur har det här ändrats med entreprenörer och dina kollegor och liknande? Så har det ändrats över tid? Är det annorlunda individer för 25 år sedan som det är nu? Som ni söker rekrytera och få med som kollegor? Nej. Det är samma typ? Inte i mina ögon. Nej. Ja, utan engagerade människor med drivkrafter och kompetens. Alltså den saken för mig, jag kan inte se någon skillnad. Så kan man ju prata om olika generationer med olika beteenden. Man ser att det pratas om att ungdomar idag ser lite på annat sätt på arbetstid och fritid eller vad man nu diskuterar. Men i grunden samma drivkrafter. Det skulle jag nog... Jag tycker det har blivit mycket svårare att hitta entreprenörer. Alltså hitta chefer och ledare som är beredda att göra jobbet. Det är en stor förändring mot för 20 år sedan tycker jag. Och jag vet inte om man vågar säga det, men jag brukar skämta lite grann. Så att vi kan klippa. Det är för länge sedan det var svält i Sverige. Alltså folk har det för bra. Man är inte beredd att göra de här extra stegen, ta de här extra telefonsamtalen, göra de här extra jobben. För att man har det redan så bra. Vad säger du, Jeanette? Det är en svår fråga för att jag tycker som Erik att det är mycket som är likadant. Det är samma typ av individer. Men jag kan hålla med om det här med att det är många som har haft det väldigt bra väldigt länge. Men det är ju också lite annan konjunktur just nu som gör att det är många som får spänna bågen, ifrågasätta sig själva och utmanas på ett helt annat sätt. Och jag tror att den här gamla drivkraften då som du kanske saknar, den förhoppningsvis kanske kommer tillbaka i och med att det blir lite tuffare och lite mer konkurrensutsatt där ute på marknaden. Så förhoppningsvis så löser det sig självt just nu faktiskt. Så när är en entreprenör som bäst? Är det när det är utmaningar och lite uppförsbacke? Jag skulle säga att det är en bra förutsättningar för att skapa utveckling och innovativa lösningar på gamla eller vanliga problem. Och det är ju det entreprenörskap handlar om. Så att det är nu man har tillfälle att skapa kraften och en plattform som är lite mer hungrig även när det går bättre. Så det är egentligen nu som man kan ruska om lite och göra det här som du också är inne på, att skapa drivkraften som finns. Så att absolut, det skulle jag säga att det här är perfekta förhållanden för att bli utmanad. Vad säger du, Erik? Jag lutar mig ibland åt våran allas Dan Olofsson som är ju bakgrunden i Danira-gruppen. Och då finns det ett saying kring honom att han startar alltid sina bästa bolag i lågkonjunktur. Och att då görs också de bästa affärerna, vilket han själv ofta säger när vi har träffar.
att det finns en hel del bra med en tuff marknad, och det är för att det tvingar oss att skärpa till oss, vässa oss och att prestera på topp och korrigera det som inte borde finnas där. Vi trimmar verksamheten och blir snabbare och bättre och så där, håller oss i trim. Och han har också ofta då, vad jag förstår, hittat investeringsmöjligheter just i en tuff marknad. För då kan man se någonting som blivit för lågt värderat och som borde kunna bli mycket bättre om man gjorde det och det och det och fixar till. Och det kan vi ju fixa till, tycker jag ändå. Vad är det som är det roligaste? Är det vinsten eller är det själva... Det är framgången att se att det funkar. Att det ändå går att skapa fina resultat när man springer lite snabbare, när man kämpar. Och jag tror att man får ihop kulturen i bolaget på ett annat sätt också. Man kämpar tillsammans? Ja, att det är många som då anstränger sig och vill vara med och känner att nej men 17, nu måste vi kämpa lite extra här för då kan vi göra det här. Det finns andra drivkrafter nu och jag tycker det faktiskt är lite roligt. Vad säger du, Lars-Johan? Känner du också att det är lite roligt nu när det händer grejer? Ja, absolut, det är alltid roligt. Så. Både när det är lite tuffare och då är det roligt på ett sätt, och när det är lite bättre tider så är det roligt på ett annat sätt. Så går det lite lättare, men var tid har sina möjligheter och utmaningar. Det är skönt att nedförsbacka ibland också. Ja, så är det ju. Jag tänker på, nu, som jag sa tidigare, de här utmaningarna som har varit med lågkonjunktur och allt vad det inneburit. Dynamik eller utmaningar för många företag. Och det kan ju indirekt vara era kunder på olika perspektiv. Om man nu som entreprenör, Lars-Johan, är det så att man alltid varje år måste ha tillväxt på ett eller annat sätt? Nej, utan man ska göra så bra man kan i den situationen. Och det är inte alltid att det är tillväxt, utan är det dåliga tider så kanske man tar en tillväxt. Nej. Men det ligger väl kanske lite grann i uppgiften också att inte hamna i för dåliga tider. Liksom att ha en spread bland kunder och kompetens och annat, så att man ändå liksom kan navigera rätt så bra när det är lite tuffare tider. Ja, för det är inte första gången det är lågkonjunktur. Vad var det du sa, Erik? Under dina 25 år i koncernen så hade det varit... Ja, man tappar ju nästan räkningen, men det var ju då IT-bubblan år 2000 och sen kommer finanskraschen 2007-2008 och sen har vi en lågkonjunktur i mitten på 2013-2015 där någonstans. Vi har corona som smäller till och sen har det varit fler sättningar i det hela och nu har vi andra saker som ligger. Men det kommer hela tiden och till slut lär man sig leva med det. Att det bara är en naturlig del och var inte rädd för det, men var förberedd. Och tidigt i min, ska man säga, karriär, kanske fel ord, men i mitt jobb som chef så hade vi då en övning som vi kallar för flygvärdinnan. Som kanske någon skrattar som hör det och känner igen. Men det var då att man gick igenom innan flyget sticker iväg. Hur ska vi agera om det blir dåligt? Och i vilken ordning gör man det här med masken och så. Men det handlar också väldigt mycket i den approachen att förbereda sig att förekomma det som kommer. Och Lars-Johan tar upp det hur man jobbar med riskspridning, vilka segment har vi och fördelningar och affärsmodeller. Och hur kan vi försäkra oss om det hela? Och där det bästa skyddet naturligtvis är att man redan från början har en hög marginal kan man säga. Och en hög soliditet och kanske låga lån då. Har man en hög marginal så har man det låter vi mer att ta av när det går neråt. Vad är det, om man nu säger, funderar allihopa några sekunder, men vad är det jobbigaste som kan drabba en entreprenör? Vad säger du, Jeanette? Jag skulle säga att just kopplat till entreprenörskap så är det ju om ens idé eller lösning blir utdaterad. Alltså det uppdraget? Ja, jag menar att man kanske inte är relevant längre. Nej. Att man betraktas som dinosaurie. Att man kanske växer ur själva det man ska åstadkomma. Om man sitter med gamla system eller man sitter med en pusselbit som blir ersatt av AI till exempel. Så att man inte är relevant. Och jag tror att det är det som också är enormt viktigt när man är entreprenör. Nu pratar vi lite om skräckscenariot när det blir en pandemisituation eller konjunkturförändring. Men jag tror ju att även de här små svängningarna som är oavsett konjunktur. De är viktiga att navigera sig igenom när man är entreprenör. Att hela tiden känna att man har örat mot rälsen, att man har koll om det förändrar sig. Okej, nu funkar inte mitt erbjudande just nu. Då måste jag förändra någonting. Så man är egentligen i ständig förändring varje dag, varje vecka, varje år. Så att man aldrig fastnar med en gammal lösning. Nej. Så att man är relevant. Framåtlutad. Ja. Vad säger du? Vad är det sämsta? Är det? Det är nog i mina ögon
grupptillhörigheten och teamkänslan faller så man får en konflikt i företaget? Ja, det är ett skräckscenario nummer 1 och konflikter kan uppstå på de mest triviala sätt och konflikter är en möjlighet, rätt hanterat, då kommer vi ut starkare. Men fel hanterat så kan det ju då snabbt leda till undergång för det bäst och mest välskötta företag. Så det är överst på min risklista att se till att vi möter upp konflikter tidigt, lägger fiskarna på bordet. Vad är det som inte är bra? Sorterar i det, försöker lyssna in och korrigera. Och håller jag den bra så att vi håller energinivån och samtalet on top of it. Och lyssnar in och möter och förstår, eller vill förstå åtminstone försöka. Då vet jag, då tar jag ner riskerna jättemycket. Men det har nog varit perioden jag inte varit så bra att lyssna in eller förstå att jag inte hör det jag borde höra. Och så kommer konsekvenserna kring det. Man förstår inte vad är det som händer. Varför har vi personalomsättning på det sättet? Eller varför faller de här resultaten? Eller varför har vi inte tillväxten? Som egentligen bara är evidens på att inte jag har lyckats med mitt uppdrag som ledare. Att vara inlyssnande eller vara tydlig med budskap. Eller vad det nu hade varit för något. Samtidigt så har ni är så otroligt framgångsrika. Så stora grejer. Ni gör så himla mycket. Men när du sa det initialt, man ska göra allt. Hur är det inte då teamet är så viktigt, du med dina chefer till exempel, att de är i dina öron och mot rälsen och fångar upp de här signalerna? Absolut, och det får man hjälpas åt med och träffa mycket kunder och höra vad ni för utmaningar, hur kan vi hjälpa er, följa nyheter och så vidare naturligtvis. En del i det här med långsiktigheten där är ju också att bygga en verksamhet eller ett företag som faktiskt hanterar upp- och nedgångar rätt så väl. För att säga upp människorna det behöver lite sämre tider, det tror jag är fel lösning. Utan då, som vi försöker bygga, att man har liksom rörliga lönemodeller, man har kostnader som man liksom kan skippa vissa år och investera lite mer andra år. För att det går upp och ner, och kan man då behålla all personal och naturligtvis utveckla utbudet också, men när det sen då går upp, har man då liksom en massa duktiga konsulter, där är man ju pole position när det vänder. Va? Att då börja rekrytera och hitta kunder och annat, då är man i baksätet. Va? Då krävs det mycket mod att göra det också. Ja, och det är en del av det här med långsiktighet. Ja. Klarar man av det, va? Då tar du marknadsandelar långt före alla andra. Men om ni skulle säga en siffra av 100 bolag, hur många av de 100 bolagen skulle tänka på det sättet att man ändå håller i och håller ut över en sån dippa utan att man gör sig av med en massa folk? Vad skulle du estimera? Om du tänker, inte ni då, utan kundbolag? Jag vågar inte svara på den. Nej. Det våra kunder och branschkollegor gör på så olika sätt. Så att svara med siffra. Vågar du, Erik? Jättenyfiken. Nej, men så här tänker jag att vi kanske agerar lite olika beroende på ägandeform och ägare. Ja. Om man har en kompetent ägare i den meningen att ägaren förstår verksamheten genuint och fullt hela vägen ut och inte bara att man investerat en peng. Nej. Då kan man ha en intelligent diskussion om vilka värden man kan skapa utifrån människor och deras kompetens. Och nu kan jag förutfatta mening, men ett börsnoterat bolag kan ibland utifrån betraktat se ut som att man inte har lika hög kompetens i ledningen och att den ekonomi som driver, som kan framstå som mer kortsiktigt, tvingar fram nedskärningar eller omstöpningar snabbare än vi kanske hade gjort i den privata sektorn. Ja. Så en riktigt bra dag på jobbet för en entreprenör, vad skulle det vara för något? Vad är liksom det här? Du kommer hem med champagne till familjen och bara säger, nu jäklar i det. Nu hade jag en riktigt bra dag. Ja. Hur skulle den se ut? Då har man löst sin kunds pain. Och verkligen också fått det bekräftat av den som man försöker hjälpa. Att du har gjort ett bra jobb. Du har lyckats med den här uppgiften. Och nu är vi i mål. Det är ju världens bästa dag. Erik? Nej, men jag 100% håller med. Att ha ett bra kundsamtal tillsammans med kollegor och där vi tillsammans känner okej, det här nu klickar det. Kunden får ett värde och vi får ett värde och nu gör vi affärer. Och det är egentligen essensen i business, göra affärer. Så då är man glad så är det bara. Men det finns en annan händelse som är närliggande och det är vid rekrytering. Då, när man träffar någon ny som väljer att ansluta till, det är det bästa som kan hända. Det är som att få barn nästan. Ni förstår. Ja, vad härligt.
Lars-Johan, vad säger du? Nej, men jag håller med er. Alltså en riktigt bra dag på jobbet är när man har gjort en affär. Ja. Men just den här som du är inne på, det är liksom en kund har ett behov, vi har en resurs och liksom, eller en kompetens att lägga där pusslet och när liksom allting då klickar. Det är en väldigt tillfredsställelse. Ja, men vad härligt. Alltså jag måste säga så här att jag är sjukt tacksam att jag fick möjligheten att prata mer om detta. För jag har lärt mig jättemycket. Jag hade förutfattade meningar att det skulle komma 3 kopior av Dan Olofsson in hit. Men ni är ju otroligt drivna på helt olika perspektiv, helt olika håll. Fantastiskt spännande för möjligheten att lyssna på er. Det har varit väldigt lärorikt. Jag hoppas att de som ser detta upplever det samma sak. Tack så hemskt mycket. Tack så mycket. Ja, tack. Tack. Kul att vara med.